Men. Okay. Tjenare, gudpappan. Tjena, det här är Nils. Och det är då min gudson. Han är 6 dagar gammal. Han lever i alla fall, han skriker. Ja. Förstår lite i alla fall. Så det är nu du ska börja överföra pengarna till autogirot? Mm. Varje månad. Ah, det är nice. Ja, det är riktigt roligt. Ja, det är bra. Han är ganska stor för att vara en bäst. Mm. Ja, så. Men det är inte helt lätt. Det är inte helt, nej. Fin han är. Han har lite marsipanhud. Oj, förlåt. Lite marsipan. Alltså han har sugreflexer som han bara. Suga. Mm. Han kanske vill gå till mamma. Ska vi gå och kolla om han ska gå till mamma? Ja, det kanske Eller som min syster säger.